Hej allihopa! Idag ska jag göra lite fiskpinna och potatis och ska försöka göra lite en bakelse också tänkte jag då. Med jordgubbar på. Det blev bara enkelt med grädde, just det, protein som jag ska ta fram också då. Så att ja, men jag ska ta, då kommer det nu så att, mycket nöje! Hej! Ja, potatisen kokar jättebra, det har kokat lite stund medan jag pratat med släktingen i telefon så att den är nog snart klar. Så nu sätter jag på plattan där. Så ska jag då steka en lök, talar då. Puff! Ja, då är löken på plats. Trallala, fiskpinnarna väntar här bredvid då. Så att jag ska ta, måste ju greja med löken först lite grann. Så jag förberett lite olika saker. Sojan har tagit fram den, för den ska ju ha sen också då. Så att jag får steka dem. Sådär ska jag säga. Men. Här är fiskpinnarna på där då. Så att vi ska kolla på potatisen där också då. Så att. Ja, potatisen var klar så den har helt på att fatta på det. Så att nu ska vi försöka se om man kan vända på de här utan några större problem om de vill vända på sig förstås. Ja, det kanske inte går, jag måste köra med två händer annars så går det inte det förstås. Så att det, ja det kanske vänder dem så att det vänds riktigt så här ska jag se. Ja, så jag får ta. Ja, då fick jag vänt på dem till slut så att nu ska jag greja lite till. Ja, då har jag på lite vatten här bara och nu är allting färdigkryddat och. Så ska jag bara ha liksom lite så här så det får stå sen och puttra lite grann. Så brukar vi ha. Just det här på sist så brukar jag ta lite vitpeppar bara sådär så blir det god smak på det hela då. Sådär. Så att sen brukar jag ha lite soja på så här bara så det blir lite färg. Sådär tror jag blir bra. Så får det stå och puttra sen om när det ska putta på lite mer. Sådär kanske. Och sådär va. Det blir lite färg på löken och sådär också då. Så att det tror jag blir bra det här så får det. Men, sen så brukar jag göra så här också då. Så mycket bra nu. Får på det här stora locket där nu då. Så får det stå puttra under locket så tänkte jag då. Det brukar bli bra så att. Japp. Sen efterkrydda lite gärna med vitlök. Tänkte jag ha på lite sånt där också då. Så får jag. Man får loss den här sista biten också. Så ja. Det gick bra. Jag tar på med lite extra vatten här nu för nu ska det stå efterputtra här lite grann nu då. Det får komma upp så att jag, när det är på vitlöken så den får puttra in sig lite tänkte jag då. Jag tror att det blir bra så att jag en stekt gul lök och sen två vitlöksklyftor och så grön ärt och sen lite olika kryddor. Jag hade väl den där juniskryddor, knorrgillkrydda, kryddpeppar, svartpeppar, vitpeppar, lite lökpulver och grillkrydda här också då. Så att det var de kryddor här. Det ska ta på lite tabasco också tänkte jag lite röd paprika. Ja nu så får det stå putta på. Nu hade jag på lite extra krydda här nu då. Så nu körde jag på junikrydda lite extra med den och lite extra på den. Juniskrydda och grillkrydda. Knorr, lite den och sen det här bara med salt och paprikakrydda, tabasco. Så lite kryddpeppar, vitpeppar och lökpulver. Nej, det var svartpeppar där och så. Så att jag och sen lite här det där saltet också där. Rött salt. Så att jag har lite extra vatten på det. Så nu får det stå putta ett tag där nu så att löken puttar in sig där då så att. Det är bara saus också när det är liksom, ja, den här tiden det, så att det surnar sådär. Så att jag fick lära mig det av en kock i kapellet där då som jobbade där förut. Och så att om det bara kryddat sådär så står det så länge. Så att det bara fick veta. Så att då ska vi se. Hej så länge. Passa på att torka rent spisen under tiden också lite grann medan man gör det här. Så att potatisen är redan klar där borta så den har ställt åt sidan lite grann så att den får stå där. Nej, vad fasen, nu gick ju locket sönder där i pannkock också då. Det var ju ingen bra. Ja, det var ju typiskt. Den knoppen gick av uppe där så att jag. Men det är bara att sätta in i skruva sen så att. Det är väl gängat in i den där så det går fixa till på något vis. Sen då så att jag får ta det då. Så att. Ja, det var ju inte sådana här grejer loss den då så att. Men den där verkar ju vara skruvad riktigt i alla fall. Det är ingen löst heller där så att jag tror att det. Jag får kolla sånt där också så inte det blir något dumt för det var hemskt om man skulle hälla upp potatis och spill skulle man tappa en het kastrull rätt över benen sådär liksom det skulle inte vara sådär himla skönt. Jag brände mig en gång
på magen en gång. Vi fick kokande vatten och det gjorde vansinnigt ont, gjorde det, så att det var inget kul. Ja, men nu såg du på kokare så att, eller så att det puttar på lite så att det är snart klart. Dinner time, dinner time, dinner time. Det har varit maten klar, så då har jag lite röda tomater till och lite gurkskivor och så kokt potatis och fiskpinnar och gulök och vitlök och alla dessa olika kryddor. Det blir jättegott. Så att, men som sagt, ha det bästa lopp av varje dag med på själva. Hej! Jag får koka lite kaffevatten där nu då, så att jag ska ha över det som är på stekplåten i den här grytan sen, tänkte jag då, så jag kan diska stekpannan. Men jag kan inte tycka att det har varit jättegott här, och varit lite starkt också faktiskt, men det gillar jag när det blir lite starkt och sådär med kryddor och så. Så att, ja, men då får det koka upp, så ska jag göra lite kaffe, så ska jag göra den där bakelsen, tänkte jag då. Ja, jag har ju kvar bit av den där tårtbotten fortfarande där. Och sen har jag dottingsylt. Och sen har jag faktiskt två jordgubbar kvar. Och sen har jag spräggren. Yes. Hej. Ja, då var det så långt klart diskat, så långt, och kaffekoppen där borta laddad och klar, så att, så vi ska se om man kan få till bakelsen också. Ja, idag får det bli en liten fyrkant, så att det blir en bit kvar till sen. Så att det blir nog bra. Ja, nu har jag på lite drottningssylt här i botten. Det här är alla längst ner. Så tar jag lite sånt i mitten. Det här är längst ner, och så tar jag i mitten lagret här då. Eller är det som blir mellan toppen och ovan där, så att ska vi se här hur det blir. Jag tror att det ska kunna gå på lite spärgrädde på här nu, ska vi se. Lite där, sen lite där kanske så. Får se hur det här går nu. Så blir det lite annars här bara, så att så att får jag så här. Så vi kan platta till lite grann så här. Så att, ja, men jag tror att det ska nog funka så här, får se här nu. Jag lyfter upp den där på den andra. Jag ska försöka få till kanterna där också. Då tänkte jag, och sen uppe på där. Så att, nu ska vi se ett ögonblick. Wow, det ser mycket ut. Men nu ska det klättas ut det där då. Får se hur det går. Ja. Då var den också klar där då. Så att, det har varit, det har blivit efterrätten här idag då. En liten gräddbakelsetårta här då, tänkte jag då. Men de två sista jordgubbarna hade kvar då. En stor, en lite mindre jordgubbe, så att då. Sen grädden till här då. Och sen drottningssylt emellan på två lager. Så det ska bli gott. Och sen en liten tjusig sked då kanske. Så att, men ha det bästa lopp och vara dem med. Ta på själva. Hej! Ja, då var allting klart här, och dags att ställa in i kylskåpet och ta kaffekoppen in till andra rummet och ska ta och ställa in i kylskåpet här, så att det satt och höll det klart i köket, diskat och väntat och gott, så att hej, ha det bäst, ha det bäst, ha det bäst, hej.